Ja, Elliot, två sista matcherna här har du fått komma in och spela lite mer. Hur känns det att vara inne och spela SHL-hockey? Det är såklart jättekul. Det är någonting man jobbat för länge nu och varit på bänken och matcher och det är jättekul att få spela. Just den här känslan som mot Luleå när du kanske mer fick hoppa in när coachen säger ens namn på bänken, vad tänker man? Jo, man försöker bara göra så bra man kan. Inte jättelätt att komma in i matcher om man inte spelar speciellt mycket, men försöker bara jobba med skridskoåkningen och försöker sprida energi. De här två matcherna så har du kanske känns lite grann som att du har spelat ett annat spel än vad du är känd för i juniorlaget. Mer kamp, lite tacklingar och sådär. Är det en roll som du tar på dig när du får komma in? Ja, men det skulle jag säga att det är. Lite annorlunda mot juniorhockeyn här i seniorhockeyn. Det gäller att vara starkare på pucken, starkare kring linjerna och så. Så det, den rollen, den tar jag. Om vi ser till den här matchen då, vi förlorar med 3-2. Tuff förlust. Ja, det tycker jag. Det är mycket studsar som inte går vår väg idag. Samtidigt som kanske är lite ostrukturerade i för många situationer tycker jag. Men idag var det mycket studsar utanför. Hur blickar du framåt och hur kollar du på ditt eget spel för att någonstans göra dig redo för nästa match? Nej, men såklart man kollar igenom sina byten och spekulerar lite vad man kan göra annorlunda. Men sen gäller det bara att restarta och jobba om.